Ja, vi gjorde upp det så att jag börjar. Jag har varit med sedan tillblivelsen av föreningen Grottekvarn och har väl varit intresserad av och lärt mig jättemycket av historien. Och de här sorterna, de är så värde och respektera, och så jag tycker man behöver kunna lite om historien med. Och Grottekvarns historia, den börjar egentligen 1962. Då åkte man omkring i landet, en forskare som heter Hakon Hjelmqvist, och letade efter ursprungliga spannmål. Vid Kaupungs i Are på Gotland, bonden heter Ragnar Pettersson, det hette man det mest omfattande partiet i hela landet. Det var alltså, enligt folk som var med, så var det en världssensation med vad man hittade på den här gården på Gotland. Här fanns alltså allt ifrån enkornsvete, det fanns flera olika typer av emmervete, det fanns spelt eller dinkel i olika varianter och ett antal lantveten med. Och det var alltså jättehäftigt. Det här det låg i malpåse kan vi säga, ändå fram till halv 90-talet, och då fick vi ju hjälp av Hans Larsson som har hjälpt oss och hela kulturspannmålsvärlden här i Sverige oerhört mycket. Utan han hade vi nog inte varit idag vad vi är med de här gamla sorterna. Och det beror på det att ekologiska odlingen har blivit tillräckligt stor. Den krävde lite andra sorter än de här moderna som är, jag kallar inte för växtförädling, jag kallar det för växtförändring. Man har växtförändrat dem för att de ska ge hög skörd med mycket insatser av allt möjligt. Och då behövde vi andra sorter, och då var det en rörelse som började på olika delar i Europa. Jag vet att i Tjeckien hade man startat upp den här forskningen med. Och i vår värld så gick det här fram till 2007. Då var vi på en fältvandring på försöksstationen och fick förklarat av oss av Bo Pettersson, försöksledaren, att universitetet har inte lust att satsa mer pengar på försök och vis på de här gamla sorterna, så att vi vet inte vad vi ska göra. Och den kvällen, ni kan tänka er, som odlare var det en kärleksupplevelse, för att det var ett antal parceller med spannmål som hade gått i ax och som hade olika utseenden och olika färger. Otroligt vacker kväll, så det var, man blev djupt berörd av de här sorterna. Och där var vi tre stycken tror jag som var med, som insåg att det här är en skatt. Jag brukar säga när jag presenterar det här att all silverskatta vi har hit på Gotland, de kan slängas i väggen när vi kommer till det här. För det här har vi både hela egentligen vetets historia, men vi har också fantastisk näring och frö som kommer att hålla in på framtiden. Så vi fick ta över det här partiet ifrån försöksstationen och vi fick lov att vi skulle vårda om det väl och hantera det väldigt väl. Och efter det så bildade vi föreningen Grottekvarn. Vi fick alltså av några linjer av vete, några enstaka kilo, av några fick vi lite mer. Så en stor del av arbetet har varit att föra ihop det här partiet vi fick ta hand om. Och vi har ännu idag kanske ett 30-tal linjer som ligger i en frysbox som vi inte har provat av ännu. Så det var väldigt häftigt och nästan lite vördnadsfullt, men också lite läskigt att få ta del av det här. Det var ju verkligen ansvarsfullt att få ta hand om det här fantastiska partiet. Och för att komma in på det här med förädling så har vi ju, det var Sten Rosvall från Halla, han var med den kvällen. Och sen var det Rina Nordapera som alltså har jobbat mångårigt med projekt. Hon har jobbat med förädling av mat, hon har jobbat för Hushållningssällskapet på Gotland. Och sen har det blivit naturligt så under ett antal år att Rina och jag, vi har alltså varit i bygdegårdar, vi har jobbat mot hushållslärarna på Gotland, vi har gjort diverse olika matlagnings- och bakningsförsök med de här gamla sorterna. Och det tillhör ju också det här, när vi fick ta hand om partiet och började odla av de här sorterna. Vi visste ingenting om det här, vi visste ju inte vad de fungerade som, om de gick bra att baka bröd av eller vad som, hur det fungerade. Det har varit en jättefin en fin resa ska jag säga det här. Det har varit otroligt spännande att få ta del av det här. En lite mer modern tid, det här det tror jag det var för
2 år sedan, då var det ett annat projekt där vi jobbade mot Gruthyttan, restauranghögskolan där. Jag skickade upp hela kärnor av vårspelt. Det var fullkornsmjöl, men det var också siktat mjöl av vårspelt. De fick experimentera på skolan med det. Sen kom de till Gotland och under 2 dagar så hade vi en jättespännande matlagningsevenemang, ska jag säga, på en av de bättre restaurangerna inne i Visby. Där kockar var med, det var med folk från kommun, det var bagare med och så vidare. Och som fick alltså testa och se vad man kunde göra av det här. Och det var väldigt lärorikt med. Och vad man kan konstatera rent allmänt är att vissa av de här sorterna är alltså otroligt användbara till allt möjligt. De har en fantastisk förmåga att fungera och de har ju, ja, som vårspelt som jag jobbar mest med och odlar mest av och säljer allra mest av, det har ju ett fantastiskt gluten som man märker när man jobbar med det, att det är väldigt elastiskt och trevligt att jobba med. Den har jag väl test själv, när vi säger produktutveckling så har jag provat själv. Vi har gjort test och gjort saffranspannkaka, en gotländsk specialitet, där det har vi gjort av vårspelt. Vi gör en pesto där vi kokar vårspeltkärna och blandar med ramslök och rapsolja och lite annat och får fram en fantastisk pesto. Varför använder pinjenötter långt bort ifrån när vi har de här lokalråvarorna som blir så bra? Och sen har vi testat, så vi har gjort kroppkakor, vi har gjort allt möjligt av de här. Och kroppkakorna speciellt, där var det väldigt spännande. För vi gjorde det till den stora konferensen som var på Gotland. Och vi testade olika av kultursorter då. Jag tror vi hade 4 olika mjöl som vi testade. Vi hade samma potatis, vi hade samma inkråp med kroppkakorna. Det var skillnad på smaken och konsistensen i de här olika mjölblandningarna. Så det säger man att trots att det är vete så har de väldigt många olika egenskaper. Jag tror jag nöjer mig där till att börja med. Jag tror jag släpper in Frans där som får berätta lite vidare med förädling. Du har ju testat en del, Frans. Jo, och jag är ordförande i Gutekorn av någon konstig anledning. Jag odlar alltså både emmer och spelt, och framförallt då hossspelt, ska jag säga. Jag har varit med i det här tåget, alltså vi började 89, började odla dinkel någonstans i det här året. Och jag har varit med lite olika. Och sen av någon sån här funderingar så börjar man fundera på vad kan man göra? Alltså, vi kan sälja mjöl, man kan sälja fullkorn. Men vi behöver göra mer av produkterna, hitta mer av salo, vägar och liknande. Och då har vi en förening på Gotland som heter Goda Gotland. Och där sitter jag då också med i styrelsen. Och där har vi haft en grupp som vi kallar för smakpanelen. Så vi har hållit på och utveckla diverse matvaror. Alltså fredagsmys på emmer eller spelt. Alltså göra tacofärs. Och det har lite att göra med att jag har en kvinna i mitt hushåll som är vegetarian. Och jag tycker det är lite tråkigt att man ska hålla på och ta in tofu och lite andra konstiga prylar långt bort i stan. När jag producerar ut på åken. Det är lättare att gå ner i källan och hämta, tycker jag. För då har vi hållit på att utveckla en väldigt god och väldigt smakfull tacofärs. Som man då även kan... Vi gör om så att det blir vanlig köttfärs till pasta då. Och det är då en restaurang som testar lite här på Fårö som säljer den pasta eller köttfärssåsen till sina hemma, ja, ska vi säga, egengjorda pasta på, ja, både de här kulturspannmålen, men framförallt kör de på Durum, för deras pastamaskin fungerar bäst på Durum. Där är de. Och sen har jag då hållit på lite annat, alltså utifrån det gör jag hamburgare eller köttbullar på det här. Istället för att då använda liksom, ja, tofu och annat sånt här som man då, och alltså andra prylar som inte vi odlar så mycket av i Sverige. Sen har vi gjort en farotto, alltså en risotto, och det är väl egentligen den som, ska vi säga, där vi egentligen bara använder gotländska prylar. Vi använder gotländsk smör, vi använder gotländsk parmesanost, fast det är inte en, det får ju inte helt parmesan i och med att det är liksom, parmesan är ett skyddat varumärke. Men det är en gotländsk ost som är som parmesan som heter Sandra, som stavar mejeri i år.
Och sen då vårspelt eller jämmer, lite beroende på vilken smak man vill ha på det. Och sen gör man ihop det här till en farotto. Och den är väl längst fram alltså till att bli en produkt ut till konsumenten. Troligtvis, för den har vi, de maskinerna finns. Det är bara det att vi ska, han som producerar ska få tid över. Han har ju vinnit något pris i någon sån här vegetarisk korvar och liknande. Så att han är Sveriges bästa korvmakare eller sånt. Så att det är väl det jag håller på med. Sen de här 24 timmar på dygnet räcker inte riktigt till allt man vill göra. Och man måste ju ibland sova, säger de. Även om jag tycker det är en överskattad egenskap hos människor. En powernap kan man väl ta lite då och då. Nej, men ni får gärna ställa frågor och funderingar. Alltså, men alltså, det är det här vi har hållit på med lite i och när det lägger ut det korn så håller vi nu på för att vi producerar en hel del spannmål som vi behöver ha avsättning från Gotland. Och vi har ju Labans kvarn på Gotland som malar en hel del, men vi behöver ju även sälja råvaran. Och där håller vi på att se om vi ska skaffa en egen skalmaskin så att vi kan bättre hitta ut på marknaden med våra produkter. För att det är en liten flaskhals där, en del vi har skalet vara utav jämmer och spelt. Tack så länge. Tack så mycket, Kurt.